det är möjligen lite överraskad över, det är åklagaren som direkt går på terroristbrotten. Varför har de bara... Jag menar då, för att man ska kunna vara helt på topp hela tiden och leverera det bästa tänkbara översättningsresultatet, föreställer mig. Så man sitter... Tar jag panorerar. Jag slutar med dig. Gjorde du det där med flit när jag hade fått flyt? Där. Vad är det där vi åkte på? Där, ja. Hur ska vi åka nu? Tillbaka? Nej, vi kan väl åka bort till myren. Varför?